Vem är Santo? Santo är en 22-årig tjej från Håland i Göteborg. Hon studerar på Högskolan Väst, digitala medier. Tar examen nu till juni, tror jag att det blir. Ingen koll. Skriver examensarbete om Twitch. Och bor hemma hos mamma och pappa. Varför bestämde du dig för den utbildningen? Jag har alltid varit ganska kreativ. Jag gick modedesign i gymnasiet. Men sen så kände jag att jag var lite nördigare än alla andra, kände jag. Så jag bytte till digital design istället. Och du håller på väldigt mycket med CS. Vad gör du mer än CS? Jag studerar ju. Det är ju liksom det som tar väldigt mycket tid. Jag brukar vara hemma och gå ut med hundarna väldigt mycket. Jag har en pojkvän i Göteborg som jag brukar åka till och bästa kompis som bor granne med honom. Så det är ju det jag brukar göra. Inga andra spel som du är intresserad av? Hearthstone. Eller Hearthstone som vissa säger. Vad är du för rank? Vad är för rank nu? 12 tror jag. Men jag brukar ligga runt 9, typ 10-9. Och vilken är favoritleken och varför? Favoritleken? Alltså lek, kortlek, vilken deck? Ja, vilket deck? Ja, noob. Mitt favoritdeck ska vi se. Jag älskar ju min Rush Hunter. Men det är nog Rush Hunter. När kom du i kontakt med CS? När? Det var 2004 tror jag. Typ i början när det kom. 1.5 var det som gällde då. Pappa började spela. Och min bror sen och sen så jag då. Och du har spelat ända sedan dess, eller hur har det sett ut? Jag har inte spelat aktivt i, jag vet inte hur många år, men sen 2004. Men jag har, ska vi se, jag spelade väldigt mycket public förr. Körde, vad heter det, VC3-mod och sånt. Jag slutade, var tonåring och sen insåg jag vad livet gick ut på. Och då började jag igen vid 16, började köra seriöst för 2 år sedan. Din roll i Team Property är AVP-are. Hur skulle du definiera liksom mer ingående vad din roll i laget är, mer än bara AVP liksom? Vad gör du? Jag är den som samlar all information åt alla andra, kan man säga. Jag är den som alltid tar den största ytan och baserat på min info så går de andra dit, ja, de ska gå då. Jag är även entry fragger, så jag och Maus är de som oftast tar första killen. Har det alltid varit så, eller är det en roll som du har fått ta bara för laget? Eller hur ser utvecklingen av Santos roll ut? Jag körde lite AVP 1.6, jag var aldrig AVP-are, men så fort Go kom så då körde jag AVP hela tiden. Och då har jag ju alltid fått stå på de stora ytorna. Men jag gillar även att ta random peaks. Och så of course ställen som jag är bekväm på. Men det blir väl så nu med AVP-are. Måste ju samla info. Och vad är din roll om man ser inom laget men utanför spelet? Vad är du typ, vilken typ av person är du? Oj, jag är en väldigt flummig person. Jag gillar ju andra glada. Och tänker mer på andra än mig själv, kan man väl säga. Och om vi tittar tillbaka en stund nu, ni har varit precis på DreamHack Tours och gick ganska bra. Vi tog oss till en tredje plats. Fjärde, förlåt. Vi tog oss i alla fall till semifinalen. Hur känner du på det eventet och andra event som vi hittills har varit på? Jo, men det kändes jättebra. Vi fick ganska mycket feedback också från andra killar. På Facebook var det många som skrev inlägg och just om det här med Intel och att tjejer börjar spela i killturneringar. Så det var jävligt kul. Och folk började bli uppmärksamma liksom för första gången. Men jag tror att vi har gjort ganska stort intryck. Alltså hittills i alla fall. Så jag tror att det kommer gå bra resten av året också. Om vi blickar framåt. Vi har nästa turnering för oss är ju DreamHack Summer. Vad har du för förväntningar på den turneringen? Jag tror att biokan kommer vara mycket svårare än vad det var i Rio Tours. För generellt så är det bättre. Eller det är mer svenskar som spelar, tror jag. Så det kommer komma mycket mixlag och så. Ja, vi får ta det som det kommer. Jag kan inte säga vad som kommer hända liksom.
Men om vi tittar på New Tours och DreamHack om en månad ungefär, vad kommer laget att jobba på? Vi kommer börja arbeta mycket med scenarios och vad vi ska göra i vissa tillfällen om någonting händer liksom. Ja, det är väl mest det som vi har problem med. Vi har försökt hitta nya saker att göra, och då måste vi ju tänka på vad som kan hända och så agera mot det.